Sunning day december är det bästa jag vill. Når den första snitt eller långsamt ner. Om man kan märka att julen är riktigt på väg, så sker det något i mig. Där ska pyntas med stjärnor och änglar i snor. En kalender lys på värdet bor. Där är nissar och hjärtar, vad mer ska det till? Jo, en dasse med julesnitt. Allting ska sådan en dag i december er temmelig speciel. Så er det pludselig jul alligevel. Og så er der kaffe med kleiner og kær og gaver og juletræer. Alting skal lige